Studier, samtal. Amanda, vad tycker du är viktigt när man lär sig ett nytt språk? Ja, Marius, det är en bra fråga. För mig är det viktigt att ha en riktigt bra lärare som förklarar tydligt så att jag förstår. Jag håller med. Det känns mycket lättare att lära sig om läraren är välutbildad och engagerad. Om läraren dessutom är bra på att förklara så är det fantastiskt. En annan sak som är viktig när jag ska lära mig är att jag känner att jag verkligen har nytta av språket. När jag känner att jag har användning för språket i vardagen, då blir jag mycket mer motiverad. Ja, jag med. Om jag märker att jag behöver uttryck och fraser, till exempel på jobbet eller i affären, då blir jag peppad att lära mig mer. Precis. Sen tycker jag också att det är viktigt med bra klasskamrater, för då kan man hjälpas åt med uppgifterna. Visst är det så. Det är alltid lättare om man har någon att öva med. Då skjuter man inte så lätt upp studierna till ett annat tillfälle, eftersom man inte vill att kompisarna ska bli besvikna. Exakt. Är det något annat som du tycker är viktigt? Ja, jag tycker att det är viktigt att träna ofta. Helst varje dag. Det är så lätt att man glömmer det man lärt sig om man tar ett längre uppehåll. Så jag försöker att träna så ofta som möjligt, även om det bara är lite grann. Ja, jag håller med. Det är viktigt att använda språket så ofta man kan, inte bara i klassrummet. Man kan prata med folk i affären eller på bussen. Det hjälper verkligen. Eller hur? Och jag tycker att det måste vara roligt också. Om det är kul att lära sig, då orkar man fortsätta. Jag brukar belöna mig själv när jag har pluggat. Det hjälper mig att hålla motivationen uppe. Jag håller faktiskt inte med. Nähä? Nej, alltså jag tycker att livet ska vara roligt. Men när man studerar så ska man känna lite press och få kämpa lite. För då känner man sig stoltare sen när man har klarat av alltihop. Har man bara haft kul så blir studierna inte lika värdefulla, tycker jag. Jaha, du tycker så. Jag förstår vad du menar, men där har vi olika åsikter helt enkelt. Ja, så kan det vara. Man behöver ju inte komma överens om allt. Helt sant.